Detta inslag görs i samarbete med WIP VIP, Kompani 56, Invicious Productions och Skylt och Dekor. Det sponsras av Stars and Stripe, Andreas VVS, Holmgrens bil och Blomsterkiosken. Ja, kära tittare och lyssnare. Det är på kokoan.se som ni finner allt. Från skrivna artiklar till direktsändningar och nya fräscha intervjuer. Under onsdagen, då tar vårt kära KK emot Oskarshamn hemma i Telenor Arena. Och KK-aren kallar detta för revansch gånger 2. Vi förlorade ju senast borta mot Malmö med 5-0 och framförallt vi förlorade borta mot Oskarshamn i den 6:e omgången med 4-3. Det var vår första förlust i årets hockeyallsvenska. Hur ska vi då komma in på vinnarspåret igen? Ja, vi kan räkna med ett supertaggat lag. Här gäller att vi håller korta byten. Det gäller att vi är med i alla situationer. Det gäller att vi åker skridskor och vi måste göra allting noggrant. Om vi inte tummar på något av dessa detaljer, då tror KK att det är mycket bra chans till 3 poäng. Uppsnacket börjar förstås hos KK live redan klockan 18:00. Massa intressanta gäster förutom båda lagens tränare. Så vi syns i KK live och sedan jobbar vi in 3 poäng tillsammans. Och glöm inte, du vandrar aldrig ensam, för det är vi som är KK.